laddning på vårt fordon för att spränga. Jag flyger in. Det tar vi klart slut. Ja, eller hur? Från FN, vi har skjutit två beväpnade personer, men det kommer upp som civila. De har skjutit på, ja, de är vapen, men de är ändå klättrade som civila, så jag är skeptisk. Slutkom. Uppfattat. Fortsätt med uppgiften. Var slut. Akta powerline. Oh. Oj då. Nu tar jag mig ner härifrån. Nu tar jag mig ner härifrån. Och hur stänger jag av den här jävla radion? Stäng bort den. Hur fan tar jag mig bort härifrån? Roliga klipp, Engström. Klipp det här. Jag önskar att jag hade spelat in det. Emek. Emek. Oops. Hur kommer jag ner? Hoppa ner så fixar jag dig. Kan inte ens. Åh, hur fan lyckas du med det här? Snabbt där, eller?